Okej, nu kör vi. I have spotted a hostile soldier. Jag fick han också. Trodde man inte. Han skulle ju säga att han var bra med en sniper. Jo då, helvete. Exakt. 150 meters headshot på helikopterpiloten. Sweet. Men filmade du? Klart jag gjorde. Då var det värt det, annars hade det inte varit värt det. Alltså, vi skjuter hela tiden, jag får aldrig veta vart ifrån. Ja, okej. Okay. Varför folk är väl 100 för?